Julgranen har sitt ursprung från Tyskland. Den första svenska klädda granen är från 1741. Ljusen var av vax, klädd med gotte och klapparna var placerade under. En annan jultradition är Bingolottas uppesittarkväll. Sedan 1995 har programmet spridit glädje och vinster över hela Sverige. Årets program är inget undantag med rimstuga, vinster för miljoner och tomten såklart. I don't think I can get her to do it. You mean it'll be difficult? Very. Well, this is not mission difficult, Mr. Hunt. It's mission impossible. Difficult should be a walk in the park for you. TV4 visar action med Tom Cruise. Två kvällar i rad. Ethan, there's a T-36 in the truck! I know! This message will self-destruct in 5 seconds. Mission Impossible 2 och 3. Fredag och lördag, 17:30. I TV4.